lapsen ja sade pappa lapsen. Och det sitter här och stickar. Som du ser, än är så sömnig så det bränner i båda lyktorna. Jaså, var det fest igår? Nej, men en får ju sitta uppe och vänta på Nisse. Så en blir surig som en gammal get. Han är då inte omöjlig med sitt tränande. Och strumpor sliter han sönder i båda hälarna. Jaså, säger du det? Med en sån tokert i son som du har. Det har inte jag i alla fall. Min bambino, han gör åtminstone någon nytta. Och ränner inte runt i skogen hela dygnet. Ränner och ränner. Tränar heter det. Jaså, tränar vi vars. Ska du börja prata som en människa till vår köp? Nej, nu ska du ta ifrån. Och det är Rappi. Ut genom hålet. Ja, jag ska ränna. Träna heter det. Ja, jag ska träna min väg. Men inte förrän du själv tränar min peppan växer. Slut, puppa. Rasma. Tjur, gumma. Låt mig dra. Hopps, han vill späckt av helvete. Lyft. Vad är det frågan om? Hon. Vad mig träna min peppan växer. Klöskatta. Tangröka. Lugna dig, morsan. Kan du inte lugna dig? Jag ska ge henne, ja. Ut, säger jag. Thank you.
se den är på golvet. Tack så mycket.
ska det vara bra för. Säg det. Nu är vi strax klara. Vad får det lov att vara för frisi? Vad säger ni om tuppkam? Det är mycket modernt. Tupp! Aldrig i livet! Han kanske också skulle kunna tänka sig. Anka? Jag undrar om inte det skulle klä här. Anka! Ska ni ranka mig? Nej, då går jag. Jag trodde jag var i frisersalong och inte i hönsgård. Ett ögonblick! Räkningen. Ja, räkningen. Vad blir det? Det blir, låt mig säga, 100 euro allt som allt. 100 euro. Det ska vi strax göra om. Varsågod och sitt. Ni är för lång i håret. Sitt still! Jag ska hjälpa er. Sådär! Sitt still! Och så ska vi ha hårvatten. Sitt still! Hårvatten är bra. Hör vad den gänsliga, fruktansvärt mycket mjäll. Sitt still! Det här är bra mot mjäll. Ta det här. Sådär! Skapen i friidrott. Några grenar har redan avverkats och snart går skottet på 10 000 meter. Till förhandsfavoriterna hör IK Falkens Roland Eklund. Yeah! Och TP:s Filip Storbacka. Yeah! Närmast följd av Tommy Hägman. Yeah! Mats Björkskog. Nisse Syrén. Yeah! Löparna ställer upp sig. 20 sekunder kvar till start. 10 sekunder. Där är startstopp. Roland Eklund tar genast ledningen, tätt följd av de andra löparna. Ser ut att hålla ledarpositionen, medan nykomlingen Nisse Syrén har lagt sig på en fin andra plats. Klockan ringer för det sista avgörande varvet. Trion Eklund, Syrén och Hägman har lämnat det övriga fältet. Vem av dessa tar hem segern? Syrén sätter i spurten. Mästare på 10 000 meter. Yeah! Jag lämnar över åt vår reporter Eklund och vi hoppas på en intervju med segrarna. Gratulerar till segern. Tack så mycket. Var segern väntad? Ja, jag har ju tränat mycket men det kändes lite ovant att springa. När man inte behövde hoppa över bergbostar. Som hemma i Trollberg, menar jag. Jaha, det är dags för prisutdelning. Än en gång grattis. Lämnar över till studion. Första plats och Finlands mästare på 10 000 meter. Nisse Syrén! Yeah!
pris, Mats Björkskog. Och segraren överlämnas ännu huvudvinsten, ett egna hänsyn med första kvist. Det här och en stolt den bär, för den är i själva verket, fast den fungerar.